saker. Sprayburken. Askkopp. Babyvåg. Kula. Ballong. Armband. Kikare. Filt. Mixer. Bok. Glödlampa. Burköppnare. Ljus. Ljusstake. Etui. Slangbella. Cigarr. Cigarett. Kaffekvarn. Kam. Kopp. Diskhandduk. Docka. Dvärg. Äggkopp. Elektrisk rakapparat. Solfjäder. Film. Brandsläckare. Flagga. Sopsäck. Glasskärva. Glasögon. Hårfön. Hål. Slang. Strykjärn. Juicepress. Nyckel. Nyckelknippa. Kniv. Lykta. Lexikon. Lock. Livboj. Tändare. Läppstift. Bagage. Förstoringsglas. Tändsticka. Nappflaska. Mjölkkanna. Miniatyr. Spegel. Elvisp. Musfälla. Halsband. Tidningsställ. Napp. Hänglås. Parasoll. Pass. Vimpel. Tavelram. Pipa. Gryta. Gummiband. Gummianka. Sadel. Säkerhetsnål. Fat. Skoborste. Sil. Tvål. Såpbubbla. Tvålkopp. Svamp. Sockerskål. Resväska. Måttband. Nalle. Fingerborg. Tobak. Toalettpapper. Ficklampa. Handduk. Stativ. Paraply. Vas. Käpp. Vattenpipa. Vattenkanna. Krans.